Mycket varmt välkommen till att studera Efesierbrevet tillsammans med mig, Lennart Pettersson heter jag. Vi är i kapitel 2, ganska mitt i kapitlet. Och jag ska läsa ifrån kapitel 2 i Efesierbrevet från vers 7 till och med 13. Han ville nu visa för kommande tider den överväldigande rika nåden i sin godhet mot oss genom Kristus Jesus. Ty av nåd är ni frälsta genom tron, inte av er själva. Det är en Guds gåva. Det beror inte på gärningar. Ingen ska kunna berömma sig. Vi är hans verk, skapade genom Kristus Jesus till att göra de goda gärningar som Gud från början har bestämt oss till. Kom därför ihåg att ni som av födseln var hedningar och kallades oomskurna av dem som kallades omskurna, med den omskärelse som utförs på kroppen av människohand, kom ihåg att ni på den tiden var utan Kristus, utanför medborgarskapet i Israel, utan del i förbunden och deras löfte, utan hopp och utan Gud när ni levde i världen. Men nu har ni, tack vare Kristus Jesus, ni som en gång var långt borta, kommit nära genom Kristi blod. Sammanfattningsvis, från vers 7 till 10, så sammanfattar aposteln det som har talats tidigare om i kapitel 1, 15 och fram till 2, 6. Därför att det handlar här om att komma ihåg att Gud ville visa vad det är, vad detta handlar om. Det är alltså en beskrivning av, en illustration av vad som evangeliet handlar om. Där har Gud visat sin godhet genom sin son Jesus Kristus. Och det är vidare så då att vi har blivit frälsta genom tron. Vi talade om det förut, men då kanske inte du var med och hörde oss. Men tron nämns här igen. Det är trons väg och trons gåva som är en Guds gåva. Det beror inte på våra egna handlingar, inte på några gärningar. Inte duktiga eller mindre duktiga, utan en gåva från Gud. Det är svårt att ta emot gåvor ibland. Ibland kan det kännas så här att jag ska inte prestera någonting. Ska jag inte betala någonting för det här? Men frälsningen är gratis. Och ordet gratis kommer ju från latinets gratia, som betyder nåd. Och vi är hans verk. Vi är skapade att göra goda gärningar. För det är det Gud har bestämt oss till. Att göra det som är gott. Så den första ordkonstellationen, eller ordet i konstellationen är, det är tro och anden, som det står i 1 och 13. För där läste vi om tron, och jag läser den versen igen. Ni, sedan ni kommit till tro, har fått den utlovade helige anden som ett sigill, som en stämpel. Så där är det tron och anden. I verserna 15 och 16 så kommer tron och kärleken. När jag har hört om er och er tro på Jesus Kristus och all kärlek till alla de heliga, så fylls jag av glädje, säger Paulus. Tron och anden, tron och kärleken. Och så i 2 och 8 då. Av nåden i frälsta genom tron, tro och kraft, och tro och nåd. Det här är viktigt att komma ihåg, att det är inte en presterande tro. Jag ska prestera någonting, då kan jag bli en kristen. Paulus talar om att det är inte en prestation, det är inga gärningar, det är en gåva.
När vi, våra barn var små, du kanske har upplevt samma sak om du är förälder, att man sa till barnen så här när de fick någonting, att nu ska du tacka. När jag var barn då skulle man tacka, ta i hand. Det hade försvunnit när våra barn blev små. Men vi har lärt våra barn och även våra barnbarn att tacka för om de har fått en gåva. Och det är grundläggande för varje kristen att lära sig att tacka Gud. Sen får man klaga och gnälla också. Men det viktigaste är tacksamhet. Det är en frukt av ett hjärta som är bemött av Guds storsinthet. Och kan glädjas över det. Men det var någon som sa till mig, det är inte så lätt att tro och vara tacksam när det är så mycket som är problematiskt. Det var en kvinna för många år sedan. Hon hade svår ledgångsreumatism. Hon var också söndagsskollärare i församlingen där jag var föreståndare. Hon var mycket duktig med barnen och hon älskade att spela. Men hon hade till slut så svårt att spela för hennes händer var söndervärkta. En dag ringde hon till mig och sa, du måste komma Lennart, jag måste få prata med dig om en sak. Då visade det sig att hon hade fått en mycket svår cancer. Hon hamnade på sjukhus. Och läkaren som skötte henne, hennes sista månader hon levde eller veckor. Hon ringde mig och sa, jag tror att du ska komma för jag kan tänka mig att det inte är så lång tid för Karin nu. Och när jag kommer upp dit till sjukhuset så ligger hon och tackar Gud. Och när doktorn och jag kommer in i rummet så säger läkaren till henne, men Karin, hur kan du tacka Gud och vara glad, du som har ett sånt svårt lidande? Då tittade hon på oss och så sa hon, jo, det ska jag säga. Jag vet vad det är som kommer sen. Och därför har jag lärt mig att tacka för det som kommer. För att överhuvudtaget kunna stå ut med det jag är i. Ibland så är det obegripligt för oss hur människor kan gå igenom sådana svåra saker. Men just tacksamheten är en stor gåva. Och den är en stor frukt av trons gåva. Låt oss praktisera på den. Men nu kommer vi till en mycket spännande sak. Ifrån 11:e versen här i 2:a kapitlet så säger han, kom ihåg, håll därför i minne. Vad då för något? Jo, ni som har födseln var hedningar och kallades oomskurna av de som kallas omskurna. Med den omskärelse som utförs på kroppen av människan. Kom ihåg, för andra gången, kom ihåg att på den tiden var ni utan Kristus. Utan medborgarskap i Israel. Utanför medborgarskapet i Israel. Utan del i förbunden och deras löfte. Utan hopp och utan Gud levde ni i världen. Det var inte mycket kvar då. Det var nästan utan alltihop. Utan Kristus. Utan Messias, utan medborgarskap i Israel. Utan del i förbunden och deras löfte. Utan hopp och utan Gud. När ni levde. Ja. Men nu däremot. Står det i vers 13. Nu däremot. Tack vare Jesus Kristus. Har ni som var långt borta. Kommit nära. Genom Jesu Kristi blod. Vi har talat om detta med blodet förut. Men det finns någonting som är en hemlighet i blodsförbundet. Liv ges för liv. Du och jag är levande jord
levande gjorda genom att liv har givits för liv. Nu däremot. Sen kommer ett sammanhang ifrån versen 14 och kapitlet ut som kan vara lite svårt att översätta. I den svenska Bibel 2000 som jag läser så använder man sig av en omskrivning som jag inte kan hålla med om. Och jag ska förklara varför. Ty han, Jesus, är vår fred eller frid. Han har med sitt liv på jorden gjort de två lägren, alltså judar och hedningar, förbundets folk och så vi som var utan någonting, till ett och rivit skiljemuren, fiendskapen. I Jerusalem var det så på den här tiden att när man kom upp på tempelplatsen så var det ett staket som var en dryg halvmeter högt runt om själva tempelbyggnaden. Och där satt det en skrift där det stod att en icke-jude som överträder detta kommer att dödas. Åh, vilken hård religion! Nej, det var inte alls någon hård religion. Det var ett tydligt bud för icke-juden. Gå inte in här, för detta är Israels tempel. Det kan vara svårt för oss att uppfatta det. Men det var en skiljemur, kallas det här. Och den kallas för fiendskapen. Och den här fiendskapen består just i att man inte begriper sig på, man begriper sig inte på varför det ska vara på det sättet. Men då får man med gamle Luther säga, då lyfter vi på hatten och går förbi. Och vi kan inte gå in i detta i detalj här. Men så var reglerna där. Och så upphörde det när templet så småningom försvann. Men skiljemuren i anden, den revs när Jesus hade lidit, dött och uppstått. Sen står det i vår bibel på svenska här. Han har upphävt lagen med dess bud och stadgar för att i sin person skapa en enda människa av de två, en ny människa och stifta fred. Den där versen måste jag nu få ägna mig åt ett litet ögonblick. Först och främst ska jag säga att Jesus har inte alls upphävt lagen. Han säger själv, Jesus, vi får lita på hans ord. I Matteus 5:17. Ni ska inte tro att jag har kommit för att upphäva lagen. Jag har inte kommit för att upphäva lagen utan för att fullborda den. Lagen och profeterna skulle Jesus fullborda. I Romarbrevet talas det om samma sak, men det är ett annat ord där som används. Och det är att Kristus är slutet på lagen. Så står det i Bibel 2000. Och i Svenska folkbibeln så står det Kristus är lagens slut. Men båda dessa översättningar måste omedelbart ändras till Kristus är lagens fullbordande. Istället för att sätta en fotnot längst på sidan att det kan också betyda det, så kan man översätta det som det menas. Det står att Kristus är slutet på lagen. Men alla vet ju att han är inte slutet, han är lagens uppfyllelse. Annars kommer vi på kant med Matteus ord att Jesus fullbordar inte upphäver lagen och profeterna. Det är viktigt att läsa som det står. Men vad betyder det då, det han har sagt där? Jo, man kan översätta det så här. Och det viktigaste är inte att man kan lära sig det här uttrycket utantill. Utan att jag får det sagt som forskare har arbetat med att försöka. Vad är det Paulus är ute efter? Forskare har försökt att beskriva vad är det djupa sett Paulus. Han kan ju inte haft den uppfattningen att Jesus har upphävt lagen. Det skulle vara ungefär som att upphäva livet för hela judenheten. I sin person tillintetgjorde Jesus fiendskapen orsakade av regler och bestämmelser i lagen. Saken är den, och det här är viktigt att vi får klart för oss. Ungefär 100-150 år före vår tideräkning, alltså knappt 200 år före Jesus lider, dör och uppstår i Jerusalem,
så har en rörelse som fick namnet farisismen utvecklat ett system som sen kom att, tror jag är riktigt att bedöma det så, utvecklas i det som sen blev den rabbinska judendomen. Men redan under tiden före vår tideräkning så började man att lägga extra förhållningsregler till sabbatsbudet till exempel och till andra bud. Du vet att det berättas att Jesus går med sina lärjungar och de repar ax och det är sabbat och man får inte utföra något arbete på sabbaten. Och då säger Jesus, jag är inte människosonen herre över sabbaten. Och då har man alltså lagt till extra regler som liksom är staket runt budordet. Så sabbaten, då ska man inte utföra något arbete. Och då kommer man fram till att man får bara gå 1,6 kilometer på sabbatsdagen. Och den här processen pågick ju hela tiden ända från babyloniska fångenskapen. Och kom att skapa en problematik för judendomen. Eller viss del av judendomen som sen blev den rabbinska judendomen. Vid Jesu tid och Jesusrörelsens framväxt. Och jag tror att när man menar att Paulus tar avstånd ifrån Toran, förhedningarna, så är det inte han tar avstånd från Toran, utan de här reglerna, extra reglerna och bestämmelserna kring budorden som är uppbyggda. Nu avslutar aposteln att säga att Kristus är vår frid och han har i en enda kropp försonat de båda lägren, det vill säga icke-judar och judar, eller judar och hedningar, med att stifta frid eller fred. Han dödade fiendskapen, det vill säga det som inte var Guds avsikt med Toran. Han har kommit med budskap om frid för er som var långt borta och frid för er som var nära. För genom honom kan både vi och ni nalkas fadern i en enda ande. Alltså är vi inte längre gäster och främlingar utan äger samma medborgarskap med det heligas hem hos Gud. Och ni har nu fogat samman i en byggnad som har apostlarna och profeterna till grund och Kristus Jesus själv till hörnsten. Ni är inte längre främlingar och utomjordingar eller rymdvarelser, står det i grundtexten, utan ni är medborgare, syskon, trons syskon i Guds hushåll. Och ni har byggt samman på apostlarnas och profeternas grund, där Kristus Jesus själv är hörnstenen. Apostlarna här i den här lilla versen är i första hand de 12. Paulus är inte bland dessa, han är en lärare och apostel i den andra generationen. Men han blir hedningarnas särskilda apostel som strukturerar evangelietraditionen från de tidiga vittnena. Profeterna är de hebreiska profeterna som Petrus skriver om i första Petrusbrevet 1:10. Senare i brevet, i kapitel 4, där beskriver Paulus, kanske i den andra generationen som han själv tillhörde, alltså inte som huvudvittne, utan där beskriver han hur församlingens ledarskap ser ut. Så har jag uppfattat det. Men profeterna där är inte förkunnare, utan det är de profeter som ivrigt studerade skriften för att se vem det var och i vilken tid han skulle framträda. Det står i första Petrusbrevet 1:10. Så profeterna är gamla testamentets profeter. Och Jesus har kommit för att uppfylla profeternas budskap. Sen profeter i församlingen som utvecklas senare, det kommer att bli sådana som hade en profetisk gåva
i den nytestamentliga generationen att uppbygga församlingen. Profeterna skulle inte profetera kors och tvärs, utan de skulle vara språkrör och de skulle vara uppbyggare av det enskilda kristna och hela församlingen. Amen.